Hallå, hallå, hallå Tuba. Carina. Ilsa, ja, så prata med honom då. Vad menar du? Hallå, ja. Så Carina, jag hittar inte gått igen. Hej. Hej. Alltså, var snäll andra att jag har skrivit den här Jasmina. Jasmin, hur man kan odla jasmin. Du pratar om jasmin. Om jasmin, ja. Ja. Har du skickat... Ja, de har du ju väl fått. Ska du skicka den? Du har skickat dem, va? Ja. Jag menar den här som vi brottade förra går. Du har skickat det? Ja, den är skickad igår. Eller förrgår var det? Bra. Carina, den här jasmin, hur man kan odla den här prorna, vet du? Ja, du bara sätter den i jorden. Alltså en krokkampost eller i jorden direkt? Ja, du kan göra både och. Det sa jag förra gången du frågade mig. Nej, alltså, jag glömde att jag skrev... Ja, nej. Men du kan sätta både i kruka och på friland, så att säga, va? Okej, friland och kruka. Ja. Hur en centimeter eller... Ja, precis. Bara tryck ner dem. Ja. Förlåt, vad sa? Ja, jag är kvar. Ja, alltså en centimeter i jorden eller kroken. Ja, precis. Det blir bra. Och sen vattnar de, va? Jajamän, sen vattnar de. Okej. Hallå? Ja, jag är här. Okej, och sen vad ska jag göra då? Hur många ska jag vattna dem faktiskt? Jag har inte sett, jag är det väldigt bra, så får du vattna varje dag. Varje dag, okej. Ja, det är konstiga frågor, va? Okej. Hallå? Jag ursäkta, jag är på en restaurang. Du vet hur det är. Men alltså, ja, det är bara till att vattna. Det får inte torka ut, alltså. Nej, man kan inte prata så där. Vad sa du? Jag hörde inte, du bara skratta. Jag bara, du bara skratta. Ja. Ja. Så. Då, hur lång tid när den ska växa upp? Den har hur lång tid när jag ser nästa? Ja, jag vet inte hur lång tid det tar. Alltså, det beror ju helt och hållet på hur varmt det är och så. Är det en sån sommar som det var förra året så går det ju, blir det ju ingen växtlighet. Det måste ju bli varmt, alltså. Okej, man ska bli varmt, okej. Ja, det är ju det som det hänger på. Värme, sol och värme. Okej, tack för det. Ja, du får en trevlig helg. Samma. Ja, hej.